Jag jobbar med att flytta hus och i höstas har vi flyttat 5 stycken kulturbyggnader. Och innan flytten så har vi gjort i ordning den här platsen med grundarbeten, gjut i källarväggar. Och vi jobbar även med att renovera hela husen. Det bästa med att vara arbetsledare på Veidekke är att man får arbeta med människor och träffa nya människor, driva projekten så vi kommer framåt och att vi håller tidsplanen. Och sen gillar jag att hålla på med problemlösning och se till att allting kan rulla på. Mitt drömprojekt hade varit att flytta en riktigt stor byggnad som alla känner till här i Kiruna. Och som man hade kunnat säga till sina barn sen att den här är mamma flytta. Det hade varit riktigt häftigt.